vi med huvudtränare Tony Sabel efter matchen. 5-7 till Löven, en match som vi tappade i tredje perioden. Kan du berätta vad är dina tankar om matchen? Nej, men jag tycker offensivt sett så är det en riktigt bra match. Det vi pratade om innan matchen offensivt, att vi ska utmana deras backar som jag tycker inte är speciellt bra defensivt. Och det klarade vi av på ett fantastiskt sätt. Minussidan är ju, den är helt enorm egentligen. Jag tycker vi har ingen bra målvaktsspel idag. Jag tycker att bedömningarna i anfallszon som vi pratar om väldigt mycket, när man ska gå, när man inte ska gå, det fallerar ju totalt tycker jag, efter att vi gjort 4-2. Fram till dess så har vi full kontroll på händelsen även när vi ligger under. Men det blir någonstans att vi blir för sugna på att göra nästa mål hela tiden och gå bort oss. Alltså vi pendlar från en väldigt hög nivå i vår hockey till en väldigt dagis nivå. Ja, känns det lite annorlunda efter den här matchen efter vi mötte Löven senast. Då var man nästan lite så här, ja, men vi kan ju matcha det här laget ändå. Men nu är det lite mer bitterhet. Hur känns det själv? Jag är mer bitter, inte över förlusten, utan hur vi hanterar matchen. Sen om det är Björklöven eller inte, det var ju likadant i Modo. Så att jag tänker att vi gjorde en jäkla bra match mot Västerås utifrån hur vi vill se ut. Med bedömningar, liksom pressspel, styrspel, forecheck, första gubben, andra gubben, tredje gubben i beslutsfattandet. Och så kommer vi hit idag och ser ganska bra ut fram till 4-2 och sen är det som bortblåst. Det tycker jag är beklämmande tråkigt att se. Men vi leder ändå med 5-4 efter andra perioden. Ja. Och vad händer sen? Vad säger ni för tredje? Nej, samma saker. Att vi ska fortsätta göra de här bra bedömningarna. Våga hålla i pucken, våga spela med pucken för att utvecklas där också. Så att vi inte bara kastar iväg den. Som vi gjorde mot Timrå här i tredje perioden. Jag tycker den matchen tappar ju för att vi kastade iväg pucken. Så spelar med puck tycker jag liksom, vi klarar av det hela tiden. Sen är det klart att de kommer att gå hårt på slutet när de ligger under. Det fattar jag med. Men jag tycker ändå vi klarar av det. Men det är enskilda individers beslutsfattande på isen som gör att vi förlorar idag. Ja, vi har, som vi reagerar på pläkten i alla fall, då en straff där som leder till 5-5. Vad är din syn på det? Jag tycker att vi är bakåtpressade ganska länge. Vi har en back som får tag i pucken som borde ta ett bra mycket bättre beslut än det han gör. Så utsätter ju laget för enorma problem när man själv är helt slut. Då måste man kunna lägga en icing eller få ner pucken djupare. Sen om det är straff eller en utvisning, ja. Det har jag ingen bedömning om, utan jag är besviken på hur vi bedömer situationen innan. Ja, om vi ska gå till några positiva delar så har vi Högberg som gör mål idag, Kim Johansson gör mål idag, Marcus Karlberg gör mål idag. Är det några spel du vill lyfta fram? Nej, jag tycker att Karlberg gör en av sina bättre matcher. Vi har fått jobba ganska hårt med hur han ska agera i det här beslutsfattandet. Jag tycker det kommer mer och mer. Linus tyckte jag har spelat upp sig mer och mer för varje match som kommer. Otroligt lugn och fin med pucken. Vi gör ytterligare ett mål i powerplay idag mot ett starkt boxplay-gäng. Vi släpper inte in någonting i boxplay, också bra mot ett bra powerplay-gäng här. Vi tar väldigt få utvisningar idag, så att det finns ju positiva saker inne i matchen. Det är lite svårt att summera totalen nu, för att jag tycker att vi är på för låg nivå i totalt sett i många saker. Vi har ju ett första powerplay med Sörensen och de vet ju vad de går för. Men i andra powerplay här nu med Kim Johansson och Linus Högberg så här, har fått in en del fullträffar senaste matcherna. Mm. Vad är tanken med det powerplay? Nej, men det är ju precis att vi har ju toppinetten där nu som har fått chansen att stå i fickan och styra spelet. Och jag tycker att det är en annan dimension i det powerplayet just nu. Och sen hotar ju backarna med bra skymning utav Fischer och Kruseman som är väldigt, väldigt starka i sina positioner där. Så de vet ju exakt hur de ska göra sina mål och det syns ju också. Överlag tycker jag det blir mer skott från backarna den här säsongen än tidigare. Är det något medvetet ifrån tränaren? Ja, men det var ju en av mina tankar när vi värvade de här backarna, att det är mer spelskickliga backar. Vi ska kunna få igenom mera skott från blå linjen. Frågan fick jag tidigt när säsongen började, hur ska vi göra fler mål när vi tappar Istvan och Linus? Och jag sa att det är laget som ska göra mål, men framförallt vill jag se att vi får igenom fler puckar från blå linjen. På så sätt sätta mer tryck på kassen, och det tycker jag vi får. Nu har vi problem åt andra hållet istället. Ja, nu har vi matchen på söndag. Hur laddar man om till det? Nej, men nu tar vi ledigt imorgon. Och samlar upp oss på söndag morgon och tar oss an den matchen. Tack till.